Inför uppgiften så har jag lagt ut vad som gäller. Och det jag fick veta i uppgiften, det var att 5% av landets bilförare kör med defekt belysning. Så sannolikheten att hitta en bil med defekt belysning är 0,05. Och sedan så har vi defekta däck, det är 10%, så sannolikheten för det är 0,10. Och sannolikheten att hitta en bil med defekta bromsar är 0,15. Då kan vi också titta på de här sannolikheterna. Sannolikheten för OK belysning. Om 5% har defekt belysning så måste ju resterande ha okej belysning, alltså 0,95. Och om vi tittar på däck. Så var sannolikheten för defekta däck 0,10. Och då måste sannolikheten, komplementhändelsen, det är att man har okej däck. Det måste vara resterande, så 0,90 då. Och så sen sista, det var bromsa. Och där hade vi att 15% hade defekta bromsa. Alltså 15% hade defekta bromsar, så det motsvarar en sannolikhet på 0,15. Och då måste 85% ha okej bromsar, så att det är då en sannolikhet 0,85. Så. Och så sen var ju frågan det, hur stor är risken, eller chansen, beroende hur man ser det, att en slumpvis utvald bil har minst en av de nämnda defekterna? Så att jag ska räkna ut är alltså då sannolikheten för defektbelysning eller däck eller bromsar. De kan ha flera, men det behöver de inte ha, utan minst. Vi kan skriva så här, minst en defekt. Så. Och den här uppgiften väljer jag att lösa med hjälp av komplementhändelse. Och då tittar jag på komplementhändelsen att allting är okej. Eftersom den här sannolikheten, det handlade om att man hade minst en defekt. Så då tittar jag på komplementhändelsen då, P, inga defekter. Så. Och sannolikheten för minst en defekt, det är detsamma som 1 minus sannolikheten för inga defekter. Och sannolikheten för inga defekter. Det är detsamma som sannolikheten för att ha okej belysning, alltså 0,95, gånger sannolikheten för att ha okej däck, alltså 0,90. Multiplicerat med sannolikheten för okej bromsar som är 0,85. Och räknar det där så blir det 0,727. Så sannolikheten för minst en defekt är då 1 minus det där 0,727 lika med 0,273. Och hur stor är risken? Ja, en sannolikhet på 0,273 är ju detsamma som en risk på 27,3%. Så stor är risken att man hittar då en bil med någon av de här defekterna, minst en av de här defekterna.